Hej och välkommen tillsammans. Mitt namn är Rickard Engberg och jag är aktieanalytiker här på Erik Penser Bank med fokus på tech och mjukvara. Idag ska jag prata lite om Mentice, ett av våra accessbolag. Aktien står i 37 kronor och vi ser ett motiverat värde på 73-76 kronor. Mentice utvecklar och säljer simuleringssystem för endovaskulär kirurgi och man säljer detta främst till tre segment. Det första, medicinsk-teknisk industri, där man hjälper bolagen i medicinsk-tekniska bolag att utveckla, sälja och marknadsföra sina instrument. Det andra är större sjukhussystem eller sjukhuskedjor, där man då hjälper läkarna på sjukhus att fortbilda sig och förbereda sig för operationer. Och det tredje är partnerskap med stora medicinsk-tekniska bolag. Anledningen att jag tycker att Mentice är väldigt intressant just nu vill jag belysa med de här tre graferna. Den första visar Mentice orderingång de senaste, rullande senaste 12 månader. Och här kan vi se att man befinner sig på all time high i en tydlig tillväxttrend. Den andra grafen, den i mitten, där visar staplarna försäljningen rullande 12 månader och linjen orderstocken eller orderboken. Och här kan man tydligt se att man befinner sig på en rekordnivå i orderbok, vilket gör att vi bedömer att försäljningen och tillväxten kommer kunna komma in starkt kommande kvartal. Vidare så har Mentice börjat sälja delar av sina system och mjukvaran som en SaaS-lösning. Och det här innebär att man då får en bas av återkommande intäkter. De här återkommande intäkterna gör att man minskar volatiliteten mellan kvartalen och man minskar volatilitet i både intäkter och intjäning. Tittar vi på grafen längst till höger så ser vi då att den här intäktsstocken, Annual Recurring Revenue, har vuxit kraftigt. Vidare så har Mentice en av de högsta bruttomarginalerna bland de medicinsk-tekniska bolag vi har tittat på. Och vi bedömer därför att den stigande återkommande intäkter, de starka bruttomarginalerna och den stora orderboken kommer leda till att man kommer kunna se en multipel expansion framöver. Jag har på senare tid grävt lite djupare i ett av Mentice segment. I segmentet partnerskap samarbetar man med Siemens som har utvecklat det ledande systemet för robotkirurgi inom endovaskulära tillämpningar. Och det här är fortfarande ett väldigt tidigt skede och det här innebär i princip att kirurgerna styr en robot som utför ingreppen. Och det här har många fördelar, bland annat utsätts kirurger och annan personal för mindre strålning och att man kan göra ingreppen mer exakta och mer precisa, vilket sänker sjukhuskostnaderna. Tittar man på andra typer av kirurgi, bland en del av allmänkirurgin, så ser vi att robotkirurgi har kommit tämligen långt och i dagsläget så utförs cirka 24% av samtliga ingrepp med hjälp av robotkirurgi. För att då se hur Mentice kund kan komma att utvecklas, man befinner sig i ett tidigt kommersiellt stadium, har vi valt att titta på det ledande systemet inom robotkirurgi som heter Da Vinci och sådär, så ett bolag som heter Intuitive Surgical. Och här kan vi se att från och med man får ett godkännande så kan man se en stark tillväxt kommande år. Och vi bedömer att Mentice exponering mot det här kan vara en krydda till tillväxten kommande år i våra estimat. Så sammanfattningsvis tycker vi Mentice är väldigt intressant i dagsläget. Då både orderingång och orderbok befinner sig på rekordnivåer. Man börjar bygga upp en stabil bas återkommande intäkter, vilket minskar volatilitet i intjäning och resultat över kvartalen. Samt att man har bland de högsta bruttomarginalerna bland de medicinsk-tekniska bolag vi tittar på, vilket gör att vi bedömer att man kommer kunna se en multipel expansion framöver. Tack så mycket!